Nej men alltså vänta lite. De får hjälp direkt av Emil här på Bodaborg. Han bara delar ut en jävla karta här där han har ringat in vart de bästa gömställena är. Alltså vad är det här då? Hej allihopa, välkomna till en helt ny video. Vi är på Bodaborg i Oxelösund och vi har hela gänget med oss och vi ska köra en kurragömma. Mr. Johnny. Hello. Och hans dotter Ronja, välkommen till kanalen. Tack. Och sen har vi Harry och Tyra. Så vi har 3 minioner och en lite större minion här. Så 80 rum att gömma sig. Ja, jag har tiden här. Jag hoppas att ni är med på tiden också. Från 10 minuter från och med 3. Nej, jag har fråga. Får vi springa omkring? Eller måste vi gömma oss på samma ställe? Okej, vi gör så här. Bara för att du är här idag, Johnny, så får ni springa runt och byta gömställen. Men då finns det också en större risk att jag kommer hitta er. Nej. Ni löper den på egen risk. Klara, färdiga, kör. Ja, där sticker deltagarna iväg. Hej då, lycka till! Ska vi gömma oss typ på samma våning kanske? Åh, herregud! Får vi gå tillsammans? Nej! Jo! Aldrig! Det här kommer vara så lätt. De här småfolket, jag kommer klossa dem. Jag kommer in. Och Thomas vågar inte vara med. Här är farmen. Det här var bra. Farmen? Jag tror det. Kommer man ut sen? Jag vet inte. Ja, härifrån. Jag tror inte det i alla fall. Kommer jag ut nu så... Nu blir det Tarsan-style-lunch! Öppnar man? Jaha, hej då. Tyra, hur mycket IQ har du? Kom! Okej, vänta. Gud, vad är det som låter? Oj, just det. Aj, aj, aj! Jag fick handtaget i min sida. Aj! Jag tror jag dog. Nej, fan. De aldrig före mig. Det finns inte en sån jävla galen panna. Hittar ju bara på. Trycker man? Aj, mitt huvud! Aj, mitt huvud! Aj. Oh shit, den kommer låta. Hoppa bara. Men kan man inte gå ner i vattnet? Eller är det vatten här? Nej, jag orkar inte hänga. Åh gud! Oj, vad är det? Aj, mitt hjärta! Aj! Aj! Men det är såna här, det är bara såna kryp och sånt. Men eftersom du var en väg in hit, ja. Då kan vi sitta här. Om vi hör henne, då kan vi bara gå. Det är någon här. Gud, det här såg jag på deras insta. Okej, gå inte på den här, det kommer inte låta. Jag tänkte att vi skulle ge bort en liten present till en utav er tittare. Ett presentkort för hela familjen, 5 personer eller med ditt kompisgäng. Att komma hit till Bodaborg och testa alla deras 80 rum med helt sjuka utmaningar. De är öppet måndag till söndag 10-18, så det är bara att komma hit när som helst. Och för att du ska vara med och tävla så vill jag att du skriver en kommentar här nere nu varför just du vill vinna. Här kommer man in. Tror jag, nej det gjorde man inte. Det känns som värsta skräckstället. Varför är det tyst? De här kistorna kommer seriöst att öppnas. Jag lovar dig. Åh, men gud, det är kymning. Tyra. Jag blev så rädd. Det är någon som kommer. Någon är här för... Okej, vi måste ut. Kommer vi ut? Nej. Om vi inte tar oss ut härifrån, då kommer vi vara fast här. Vem är det? Men gud, det går inte. Nej, det går inte. Man kan gå in. Alltså, om jag går in så lägger jag mig den här dockan ligger. Och så sover jag. Alltså så här. Det här är inget rum. Så fan så kom in i det här. Jag hade varit här med en människa. Jag kunde gått in här. Och in där bakom. Men nu måste vi gå in här. Där. Nej, vad fan, det är verkstaden. Hur fan så kom in i verkstaden? Jag vet in där verkligen. Fan så kom in. Vänta. Vad fan. Nej.
fan, jag kan ta sönder. Kan jag sönder? Flytta! Flytta de här bänkarna! Flytta! Sådär! Sådär! Nu har jag tänkt utanför boxen. Nu! Så! Tillbaka med den. Och nu här. Det här är ju fuskutrymme. Nu måste jag vara här. Här. Då kommer hon aldrig se mig. Så läskigt här. Men, åh, vänta. Men Tyra, vet du vad? Jag tycker vi gör så här. Jag gick på den här och lät det. Vad ska vi göra? Nej, jag tycker vi gör så här. Hon kommer inte kunna komma in här. Mm. Eller hur? Så att vi stannar kvar på det här stället. Men vi kan försöka se ifall det finns någon mer där. Jag tänker typ om man går in här. Fast. Det är typiskt mig. Du vet, jag springer och gömmer sig. Och jag är kissnödig. Och jag har kommit in i ett utrymme som jag inte ens ska gå in i. Nej, alltså, oh, jag har ju spel. Jag tänkte att hon kommer se min skugga. Men det är för att jag har ficklampan på, för fan. Jävla tvär. Hon skrev, nu kom jag. 10 minuter har passerat och det är dags att börja leta efter deltagarna. Jag tycker att redan nu, skriv vem du tror att jag kommer hitta först. Och vem du tror kommer vinna dagens kuriöma? Är det Ronja, Johnny, Harry eller Tyra? Okej. Det här är ett rum på Bådaborg. Det är ingen cell, men det är ett rum, så det är inte fusk. Och det här kommer man aldrig tänka att jag, tjock Johnny, har kommit förbi det här. Det skulle nog små göra, inte jag. Men jag gjorde det. Men jag kommer inte komma ut. Min pappa kommer då vinna även fast han är störst. Och ja. Jag sprang runt i samma rum typ 3 gånger. Och jag hittar fortfarande inget gömställe. Det här creepy, för det står liksom en häst och kollar på mig. Eller så liksom, det ser ut som att den kollar på mig. Och det tycker jag är väldigt creepy. Och jag är väldigt kissnödig. Så att Malin, du får gärna hitta mig nu även fast jag vill vinna. Okej. Jag kommer ramla på dig nu. Åh, jävlar. Ah! Oh my god. Ganska tomt på människor här inne. Ah! Jävlar. Shit. Det här är jävla sjukaste. Ah! Kolla hur man... Hallå där. Jag hör henne. Ja, hon är i rummet.
Jag tror att jag är inlåst här. Oh my god, jag tror att jag är inlåst här. Nej. Nej, jag går ut nödutgången. Fy fan vad det var. Hon jämställer jag av. Hon hittar mig inte ens. Hon hittar mig inte. Hon gick liksom förbi här. Hon kollade där också. Det var lite sjukt faktiskt. Jag kommer vinna. Vad är det där för creepy dörr? Först. Ronja, Harry, Tyra, jag. Jag tror att jag är safe. Jag tror att jag är på det stället. För att ha en plan för att komma in här. Ska de komma in där borta? Där. Där. Då måste hon jobba, klättra. Och då finns en dörr som jag springer ut i. Så när hon kommer in här, då springer jag i den dörren. Och sen... så springer jag till en annan rum bara. Jättelätt. Bra plan. Gud. Nej, nu måste jag sätta mig ner igen. Ninja Tyra skriver, vart är du? När kommer du att hitta mig? Tyra har redan tappat tålamodet. The Lost Tomb. Obehagligt. Tänk om jag missat någonting där inne. Det kanske finns typ något ställe att gömma sig på som inte hittar mig. Jag får gå tillbaka lite sen. Vad är det här? Oh my god, hörde ni det där? Jag kan lova att det var någon som sprang förbi nyss. Jag svär att det var någon som sprang förbi mig. Jag kan höra att någon springer. Någon av dem har bytt gömställe. Jag står inte ut med att sitta här mer snart. Yes. Jag bajsar på mig. Förvirrad av att gå här för det är så många rum. Jag hörde att det var någon som sprang tidigare. Andoras rum. Vad smyger han någonstans? Och vad är det din? Okej, jag fick precis ett meddelande på Johnny där det står att jag tittade på honom. Det betyder att han är en våning upp, men i vilket rum är han? Ja, för jag håller på att pissa på mig. På riktigt alltså. Gud, vad jag tror att folk kommer hela tiden. Men det är ju ingen som kommer. Det är ju bara det här jävla ljudet. Så jag får någon form av känsla att det är någon här inne. Okej, vi kollar igenom det här jävla grisstället igen. Oj, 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 äntligen! Jag har ju varit här en gång.
Jag vet, jag blev jättechockad när det gick förbi mig. Jag såg inte dig, det var så jävla obehagligt att vara här inne. För det är så jävla mycket ljud och rörelse och grisar och djur och grejer. Jag är glad att du hittade mig. Är det? Det är väldigt ont att sitta där. Tyvärr är du först att bli hittad. Oh. Men du har ju suttit där typ en timme, så att det är ändå jävligt bra krigat. Ta det varmt nästa gång, du får med mer. Oh. Ja, din farsa håller på och driver mig till vansinne. Han bara, du har gått förbi mig, du har tittat på mig, jag ser dig, jag har sett dig. Jag bara, nej! Så att nu ska jag försöka hitta hennes farsa. Jag vet kanske, ju vad alla är. Ja, så. Kanske kan muta henne sen. Jag kommer vinna som vanligt. Va? Jag är dödssjuk. Oj. Jag ville bara ringa så att du fick vara med lite. Va? Alla skriv i kommentarsfältet Johnny, för jag tror också Johnny kommer vinna. Och du måste fan vinna nu, gör mig stolt. Ja, vad ska jag göra? Ah, okej, okay. Du måste inte prata, du måste vara tyst. Jag vet. Okej, vi hörs sen. Ja, tja. Tja, min bror. Alla de är bra. Hörrni, glöm inte att tumma upp så att vi får, åh gud, så att vi når 2000 likes. Ja. Men vad var det om vi fick 2000 likes? Det var rätt sleepover, va? Så skulle vi ha en sleepover här på Bodaborg. Ja. Bodaborg. Det var asnice. Om vi... Oj, Jesus. Gud, det låter som att det är någon här. Det är någon här. Tryck på apan. Är det Malin? Nej. Shit. Hon kommer att höra att vi är här. Hej Tyra, jag behöver en ledtråd från dig. Nu ska vi locka fram dem lite. Harry, du måste skicka en ledtråd. Men vad fint, hörni. Vad tycker ni om den här? Den säger inte ett jävla skit. Jag skulle kunna ställa sig bakom en sån här svart dörr här. Två kameror bättre än en. Har de gömt sig tillsammans? Lite mer djungel. Jag tror att Tyra och Harry har sprungit iväg och bytt gömställe. För jag hörde fyra små snabba fötter springa som galningar. Så frågan är om Tarsan... Tarsan, rummet är någonting. Nu är det här med att klättra igen. Om vi inte ska gå in bakvägen. Hör du där? Okej, vänta lite. Det där var ett GoPro-ljud. Hur många gånger fick man pissa i gömstället? En. Vi kan inte byta igen. Vad läskigt! Jävlar vad ni skett ner er! Det där var det sjukaste! Åh gud! Vad är det? Det där var det sjukaste! Kom hit! Oh my god! Det där var det sjukaste! Jag har såg... Ni har sprungit från ert jävla länge om. Det har inte jag sett. Jag tror att jag var precis... Alltså vände ryggen och då sprang ni förbi mig. Alltså jävlar vad ni bajsade ner er. Vet du vad som var med er? GoPro-ljudet. Både jag och Ronja hörde det. Det pep till. Jag visste det. Men jag gjorde det hela tiden. Ja, men ni har haft roligt då. Ja då, gud. 2000 likes, då kör vi en sleepover här, eller hur? Ja, gud. Lätt, ja. De måste tumma upp videon nu. Ja. Nu, exakt, sjukt viktigt. Jag måste skriva det här nere i kommentarsfältet varför just ni skulle vilja vinna ett presentkort för 5 personer. Ni kan ta med polarna, eller familjen, eller morfar och farmor. Alla kan göra det här, det blir skitkul. Nu ska vi ringa till John och berätta att han har vunnit. Du behöver inte säga vart du är. Mm. Men jag tänkte bara berätta att du har vunnit. Oj. Ja. Men jag behöver typ någon form av ledtråd. Du får typ skicka en bild eller någonting. Jag tänker att jag ger några minuter till att försöka hitta dig. Sen får du börja skicka lite ledtrådar. Så skicka en bild. Ja, skicka en bild. Okej. Okay. Yeah! Johnny har precis skickat en bild där det stod piraterna. Och om jag inte vill minnas rätt så är det här, va? Om man skulle komma. Om jag skulle hoppa upp och bara... Skrämma skiten ur henne. De står där nästan. Då bara hoppar jag fram och bara... Wow! Allt vad jag kan. Det var jävligt kul. Och så filmade jag det. Jag gör det. Piraterna. Jag känner igen det här. Det här. När man skickade en bild på piraterna, den väggen. Alltså, jag fattar inte. Vad fan är Johnny? Nu är det varmt. Det är varmt. Som är... Ja. Ja, en hel... Som en ung från...
Väldigt varmt. Men jag får inte ha något in här. Ah! Det är vattnet! Åh, herregud, det var läskigt. Oh my god, fy fan vad du är obehaglig. Varför det? Oh my god, jag höll på att säga något riktigt fult. Åh fy, du har stått och tittat på mig flera gånger, eller hur? Massor. Här är det sjukat jämställd, jag trodde inte att man kunde komma in här. Hörru, du är vinnaren, fast nu är du bakom galler. Jag visste inte det som jag såg annars, så därför kände jag, nu kör vi. Fan, grattis man. Jag tror att jag lajvar med Thomas och sagt, jag kommer ta hem det här. Ja. Jäklar, är det så? Ja. Så jävla gött då. Dagens vinnare, stor applåd för Mr. Gianni. Han fick ingen applåd. Nej. Inte ens en golfapplåd. Det är för att jag alltid vinner på det. Jag vet, det är så jävla bra. Du fuskade bäst idag, så du vann. Nej, inte fuskade. Alla rum och tillåt. Ja, men verkligen. Så sa vi så här, 2000 likes, då kör vi en sleepover här. Ja. Eller hur? Eller hur? Ja. Tusen tack till Bodaborg här i Oxelösund för att vi fick komma hit och leka. Och glöm inte att missa tävling med presentkort. En person, fem personer, skriva ner varför vi vinner. Ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då!